Ta en titt på den här charmanta islamistpropagandan. Man illustrerar alltså kvinnan som en söt klubba och männen som flugor som försöker komma åt klubban. Alltså inte att män är flugor, men att män är som flugor runt något sött när det kommer till kvinnor. Såklart att man föredrar godiset med omslag, följaktligen den beslöjade kvinnan. Jag förmodar att den här bilden är fullkomligt vettig för den som betraktar kvinnor som hårdvaluta. Hur mycket det är anständigt att ta på sig har varierat över tid. Och med det varierar vad som är sexualiserat. För de allra flesta som är vana att se till exempel en kvinnas hår är det inte speciellt dramatiskt att se en kvinnas hår. Och den som talar om frånvaron av slöja som någonting som attraherar män som flugor kan knappast inte mena världsvana män som levt igenom det glada 80-talet. För mig visar bilden att det faktiskt finns mer eller mindre feministiska kulturer och att de här kulturerna ställer olika krav på kvinnans klädsel. Den som inte objektifierar kvinnor ställer inte heller särskilda krav på just kvinnors klädsel.